Hittills har det varit relativt riskfritt att bryta mot den nya pandemilagen som trädde i kraft i söndags. Lagen ska ju begränsa trängseln i till exempel butiker och gym. Och det är länsstyrelserna som ska se till att den efterlevs. 11 av 15 länsstyrelser som Ekot pratar med har ännu inte utfört några kontroller.